Vänta, var han? Nedervåningen. Nedervåningen. Insta. Sådär ja. Det här behövde jag. Nedanför, nedanför. Vi är bilarna, bilarna. Okej. Okay. Helvete. Kuken! Alltså... Varför ska de skjuta av en för? Nej men då är jag droppar en granat. Jaha. Vart är han? You die dead. Jag ska åka någonstans då. Här är han. Där uppe var han. Ja, där är det. Fuck. Så, tack. Asch, jag är så dålig med den här. Där är träff. Så är jag. Vad ger jag fan när jag lootar dem? Yes! Snyggt. Yes! Åh, du är lite kvar själv där i huset nu. Fan, den där jävlar har fintat mig nu lite. Där, där är han! Tror inte han. Nej, det är en bot va? En bot, ja. Nej, men vad fan! Fan, att han inte gick ner det. Nej, han kan inte ha varit pigg. Stimma om då. Där ja. Det är så länge bort. Fan! 5-6 jag vet, jag vet, jag vet.
precis, det är olika lag. Yes. Fy fan, oh, alltså. Jesus. Han kommer ju att skrika så färdigt till sömns. Nej, det måste ha varit det, va? Eller? Lite osäker. Jag vet, jag får ta lite. Jag får ta lite blå, jag kommer in här. Där, höger. Jag ser honom. Där nästa. Det här är en dum arrangering. Hur många? Är det fortfarande nummer tre? Hur är det möjligt? Du är två. Ja, just det. Jag räknar fel. Till vänster. Nej, jag var. Snyggt. Där är trädet. Är han utanför? Ja! Hur många har du? 13! Helt otroligt! Det är den bästa jag gjort i mitt liv, herregud! Fan, vilken jävla... See you.